insektsprodukt som säljs som naturmedel till människor under namn som Royal Jelly och Gelé Royal. Sanna. Bidrottninggelé. Fel. Vad är bidrottninggelé? Fan, vad ja. Är det för fel? Nej, men faktiskt. Fan. Nej, men han ska ha bara. Ja. Absolut. En riktig det är en bil ni har. Jocke är ett sponsrat samarbete med Sanna Lundell. Det är efternamnet. Lundellarna. Det är Lundellarna. Väldigt framgångsrikt, ja, måste jag säga. För ja. Jocke, men det är dags för dig att casha in lite grann. Ja, det är här det också, tydligen. Sanna.